Den femte V65-avdelningen, dagens dubbels första avdelning, Guldbjörken. Det är gulddivisionens försök. Här är 100 000 kronor till segraren. Distansen är 2140 meter och det är bilstart. Favorit nummer 5, Mr. Lucken och Örjan Kihlström som står i 2.30. Mr. Lucken som vann finalen på Jägersro för 14 dagar sedan. Vann då på 15,4 över den här distansen. Men vad blir det för position för Mr. Lucken? För gör inte nummer 1 New Action bort sig så tror jag den tar ledningen. Och den hästen trivs utmärkt i ledning. Han är andrans favorit. New Action står i 3,5 gång. Tredjehands favorit är nummer 10 The Big Apple och Stig och Johansson 4,5 gång. New Action körs av Gunnar Melander. Och bilen ökar hastigheten. Galopperar gör Rocky Greves nummer 2 precis när bilen släpper fältet. Och det blir lite jaga om ledningen. Liten kort galopp också för nummer 9 Suitcase. Men det är nummer 1 New Action till ledningen. Får nummer 6 Billy Håleryd på utsidan. Så följer nummer 4 Sun och Rocket ner i ryggen på ledaren. Det andra paret ut. Och så galopperar New Action fram i ledningen. Helt omotiverad tyckte jag i det läget. Favoriten Mr. Lucken har då kommit fram som tredje häst. Och jag har väl känsla av att Örjan Kihlström kör väl till på den bortre långsidan direkt. För att sen antagligen få överta ledningen. Vi har kört första 500 där. Och det går så snabbt som på 1.13. Så följer invändigt som fjärde häst är det Conny Dello nummer 7 med nummer 3 Bravo Sund på utsidan. Då sticker nummer 8 Pale Amber ifrån kön. Då ska vi se vad som händer. Ja, då kör Örjan Kihlström till där framme och det gör han att kommer att få ledningen. Och Pale Amber tar sig då fram som andra häst ut i spåren. I det tredje paret utvändigt sitter då nummer 10 The Big Apple. Första varvet har vi kört där. Det gör man på 16,5. Alltså i ledningen favoriten nummer 5 Mr. Lucken med nummer 8 Pale Amber på utsidan. Bakom följer nummer 4 Sun of Rocket. Sun of Rocket har nummer 3 Bravo Sund på utsidan. I det tredje paret sen invändigt är det Billy Håleryd nummer 6. Utanpå den nummer 10 The Big Apple. Så följer också Suitcase och då ger sig faktiskt Conny Dello nummer 7 på ute i tredje spår. Men det är Mr. Lucken i ledningen. Det är Pale Amber. Så följer också då Bravo Sund. I det andra paret utvändigt så glider Bravo Sund ut i tredje spår. Kommer en kraftig attack också ifrån Suitcase nummer 9. Fältet är väl samlat. Big galopp för Conny Dello. Första 500 på sista varvet gick efter 1.18. Då har de nog mycket sparat där bakom. Galopp också blir det för Sun of Rocket. Favoriten då fortfarande i ledningen. Örjan tittar ut och ser vad han har dem någonstans. Stig och Johansson har lite bekymmer. Hittar luckan men han får den där när Suitcase galopperar. In på upploppet Mr. Lucken. Det är Pale Amber då i närkamp. Och så kommer också då nummer 3 Bravo Sund. Liksom mycket mycket fort The Big Apple. Men Mr. Lucken har greppet. Han kommer också att klara utav det här. Det är The Big Apple som går fort. Men nummer 5 Mr. Lucken och Örjan Kihlström vinner Guldbjörken V65-5 efter ledning då från 1500 meter före målet. Sista varvet gick efter 1.15. Örjan Kihlström är en kille som är kall. Här tittar han ut när det är ett varv kvar utav loppet. Han tittar vad han har sina konkurrenter. Och sen ska vi ta en liten titt också. Hur fort har jag nu kört det första varvet? Och det ser vi där. Han kör då första varvet runt 1.17. Och han verkar väldigt, väldigt nöjd med den farten. Nummer 5, Mr. Lucken, har på sina 5 starter vunnit 4 segrar i år och tjänat 425 000 kronor. Vinner före nummer 10, The Big Apple. Och trea blir nummer 3, Bravo Sund. Oddset 2,39. Platserna.